EUs tre institutioner, Europaparlamentet, ministerrådet och EU-kommissionen, sitter just nu i förhandling om EUs nya förordning om terrorrelaterat innehåll online, även kallad TERREG. Och sammanfattningsvis så vill EU nu kunna censurera åsikter och information, både direkt och genom uppladdningsfilter. Och låt dig inte luras av begreppet terrorrelaterat. Vad som definieras som terrorism, det bestäms av politikerna. Och om man väl har öppnat dörren för att censurera åsikter och information, då kan det lätt komma att användas även i andra syften. Här är några exempel på vad striden handlar om. EUs ministerråd vill att den nya förordningen ska gälla alla som gör information tillgänglig online, vilket även gäller privatpersoner som till exempel har en blogg. Europaparlamentet, det vill undanta slutna grupper, meddelandetjänster och molntjänster. Ministerrådet, det vill att flaggat innehåll ska avlägsnas inom en timma, medan parlamentet vill göra undantag för när detta är praktiskt omöjligt, till exempel av tekniska orsaker. Ministerrådet vill att censuren ska gälla alla sammanhang, medan parlamentet vill göra vissa undantag för utbildning, konst, journalistik och forskning. Ministerrådet, det vill låta medlemsstaterna själva bestämma vilken institution eller myndighet som ska besluta om nedtagning av material. Medans Europaparlamentet oroas över att detta kan leda till icke-självständiga och icke-rättssäkra beslut. Ministerrådet, det vill att en myndighet i en medlemsstat ska kunna beordra nedtagning av material i vilken annan medlemsstat som helst. Europaparlamentet vill att ett land bara ska kunna beordra en plattform i det egna landet att ta ner material, men att det samtidigt ska gå att göra en förfrågan om nedtagning i andra länder. Ministerrådet, det vill rent av att en order om nedtagning av material ska gälla globalt över hela världen, medan parlamentet menar att det räcker med att blockera oönskad information för användare inom EU. Hosting service providers, vilket kan vara allt från webbhotell till sociala nätverk och plattformar, ska påskynda sina beslut om nedtagning av material som bryter mot användarvillkoren om någon nationell myndighet i någon medlemsstat så kräver. Men parlamentet, det vill att det bara ska handla om terrorrelaterat innehåll så som det definieras i lagstiftningen. Man vill alltså inte ha någon ändamålsglidning här. Ministerrådet vill att de sociala plattformarna ska förbjuda terrorrelaterat innehåll i sina användarvillkor. Och parlamentet vill att plattformarna ska ha, och nu citerar jag på engelska, provisions to address the misuse of their service for the dissemination of terrorist content. Ministerrådet, det vill se proaktiva åtgärder, alltså förebyggande åtgärder, för att hindra att nerplocka terrorrelaterat material laddas upp igen. Samt att plattformar och andra ska upptäcka och identifiera misstänkt innehåll. Det här är i princip omöjligt och det kommer definitivt att kräva uppladdningsfilter, vilket parlamentet säger nej till. Och i sammanhanget så kan nämnas att mängden terrorrelaterat innehåll online faktiskt har minskat, vilket dock inte tycks hindra EUs beslutsapparat från att arbeta vidare med förordningen. Det verkligt allvarliga, det är att EU med den här förordningen om terrorrelaterat innehåll online utökar möjligheten för censur och uppladdningsfilter från att bara gälla upphovsrätt, som det definieras i upphovsrättsdirektivet, till att nu även omfatta åsikter, information,
nyheter och dokumentation om övergrepp vad till exempel gäller människorätt och krigsbrott. Och ger man politiken makt att censurera, ja, då kommer den snart att utökas till fler områden där överheten tycker att åsikter och information är oönskade, olämpliga eller besvärande. Så frågan är om vi ska göra motstånd nu när de börjar rulla ut nätcensuren, eller om vi ska vänta tills det är för sent.